utifrån och seglar in här, utan vi kan hålla på hela kvällen. Det tycker jag är fantastiskt spännande. Jag har aldrig berättat någonting här förut, men jag kan försöka göra det. Berätta två historier som jag själv har upplevt då. Den ena är faktiskt direkt i anknytning till den plats vi är på nu, nämligen på Järntorget. Det var en lördag, jag satt hemma, jag har ingen tv, jag har ingen dator, så det är bara katten och jag tänkte, kanske gå ut på stan och se om det finns någon musik eller någonting. Så jag åkte ner här och kollade, men det som fanns var för dyrt, det kostade 250 spänn och sånt där, och det passade inte mig alls. Så jag tänkte, det finns ingenting då. Så jag gick och köpte mig en Daim i kiosken där ute. Sen stod jag och tittade på fontänen. Och den är rätt spännande egentligen. Det är fem kvinnor som representerar hela världen. Varje kvinna representerar en kontinent. Europa, Amerika, Australien, Afrika och Orienten. Så det är moder jord. Så det tog jag och funderade lite grann kring och bröt sönder Daimen. Men jag fick inte upp den, utan den var kvar inne i förpackningen. Hur jag var med åt så fick jag inte ut den. Jag vände mig om och så tittade jag mot Folkteatern där. Där stod det Gitarristerna, en komedi. Så jag tänkte jag går över lite och tittar, det kanske är någonting. Det kanske inte kostar så mycket heller. Så jag stod fram i kassan där och tittade på priset. Det var inte så farligt. Jag sa för mig själv högt, jag kanske skulle köpa en biljett. Då hörde jag en ljuv kvinnoröst bakom mig som sa, nej, gör inte det. Så vände jag mig om och det stod en liten dam där med två biljetter. Man hade fått dödsfall i familjen. Man hade annars tänkt upp sidan här teatern, men det blev det ingenting. Så fick jag en biljett. Och jag frågade henne hur man får upp en dime. Hon sa, du måste hitta fliken. Så jag gick in på teatern och hade en biljett. Och så hade jag dime. Och så satt jag där, ni vet det, den enes död, den andres bröd. Och här var det daim, död och skådespel. Och så satt jag och åt daimbitar och tittade på denna komedi. Så var det. Det var hela historien.